Ja, välkomna till Hur mår Sverige? Och jag heter Nils Littorin och jag har med mig en ny gäst idag som heter Robert Mattiasson. Välkommen hit. Tack, kul att vara här. Och du är då tidigare ordförande för Kommunistiska Partiet, eller KPMLR som det hette förr i tiden. Och numera så skriver du i Nyheter Idag som brukar kallas för en högerpopulistisk nättidning. Kan du berätta några ord om din resa från den yttersta vänstern till att skriva i Nyheter Idag? Ja, alltså på ett sätt är det ju en lång resa och på ett sätt är det inte alls det. För att till skillnad från vad vissa hävdar så menar jag att jag i grunden inte har ändrat min uppfattning. Jag känner mig mycket tryggare i själva grunduppfattningen idag än vad jag gjort innan. Men eftersom jag anser att vänstern i bred mening har liksom tappat fotfästet i vad det är man ska finnas till för, vad det är man ska syssla med och hur man ska se på politiken, så blir jag allt mer hemlös inom vänstern. Och till den grad att det var liksom inte möjligt att fortsätta vara med där och absolut då inte att vara ordförande i någon organisation i en marginaliserad och ganska verklighetsfrånvänd del av vänstern. Och samtidigt som sagt är jag i grunden övertygad om mina grunduppfattningar och vill försöka få till en debatt, vill försöka nå ut med detta och Nyheter idag gav mig en möjlighet. Det är en tidning som många vanliga människor läser och de gav mig möjlighet att skriva här och skriva vad du själv tycker och vad du själv vill och vi ska inte lägga oss i vad du skriver. Och då tycker jag det är självklart. Så jag är väldigt glad att ha fått den chansen. Ja, och jag har förstått att du är en uppskattad krönikör i tidningen och jag uppmanar er som inte har gjort det att läsa Robert Mattiassons krönikor där. För mig som har läst, vi var ju med i samma parti under många år och känner ju varandra sedan tidigare. Och jag har ju läst, tror jag, de allra flesta av dina texter och jag har ju svårt att se någon skillnad från det du skrev då när du skrev ledare för tidningen Proletären och det du skriver nu i Nyheter Idag. Det är i alla fall min uppfattning att det går en, ska vi kalla det en röd tråd mellan de två tidpunkterna. Absolut, absolut. Jag har inte anpassat mina uppfattningar efter sällskapet och det har jag aldrig gjort tidigare och kommer jag inte göra nu heller, liksom. Jag tycker det jag tycker, jag skriver det jag tycker. Sen får folk, är det ju tyvärr så att många inte överhuvudtaget bryr sig vad man skriver utan det är var någonstans man skriver som är viktigt. Och det har jag aldrig accepterat. Vad har du fått för reaktioner från, alltså både positiva och negativa, om vi börjar med från vänsterhåll, vilka reaktioner har du fått på det här som då vissa kallar det, ja men ett sidbyte, att nu skriver han för den här tidningen istället. Har de folk liksom sagt upp bekantskapen med det, eller hur långt har det gått? Jo, det var väl en 300-400 personer som sa upp bekantskapen på Facebook med mig. Bara jag gick ut och sa att jag skulle skriva det innan jag ens hade skrivit någonting. Men alltså, det tragiska är ju att det finns inga så intoleranta som vänstern överlag. Man är så djävulskt intolerant och självgod och oförmögen till en diskussion. Utan man ser som sin roll bara att berätta för andra hur de ska tycka, inte liksom vara nyfiken på verkligheten. Så det var ganska skönt att slippa alla de människorna faktiskt. Och sen har det varit delade uppfattningar, men överlag uppfattar jag det som att det har varit ganska positiv respons.
Så. Ja, och jag har ju också lämnat vänstern, och för ungefär ett år sedan, lite mer nu, så skrev jag en krönika som hade titeln Vänstern har opererat bort verkligheten, och den var inspirerad av ett samtal jag hade med dig då för ett och ett halvt år sedan ungefär, och då skrev jag bland annat så här att vänstern har gått från att vara en samhällsförändrande kraft till att bli en konservativ sekt. Verkligheten där utanför är alltför bister, så den har man opererat bort. Fakta som talar emot den egna världsbilden ses som fascistiska hotbilder. Mm. Känner du igen det och skulle vilja kommentera någonting kring det? Jo, jag tycker det är väldigt, väldigt träffande skrivet. Det finns ju i grunden någon form av besvikelse. Alltså det blev inte som man hade tänkt. Kapitalismen skulle falla samman och socialismen skulle ersätta detta och allting. Och sen så vann kapitalismen för 30 år sedan. Liksom. Och sen har den bara härjat på. Och det blev inte alls som det var tänkt. Men då håller man sig snarare till det som skulle vara... Ja, så som man önskar att det skulle vara. Och jag har själv sagt någon gång att det blir som i väntan på Godot. Alltså när man går bara och väntar på att Godot ska... helt plötsligt så ska verkligheten bli så som vi önskar. Det ska, helt plötsligt kommer det bli så som det borde vara. Mm. Och inser inte att de här 30-40 åren av nyliberalism har... På väldigt grundläggande sätt förändrat Sverige, förändrat det politiska läget, förändrat hela sammansättningen i samhället, förändrat världen. Och det är den verklighet man måste utgå från. Mm. Och har gjort att frågeställningar som stod på ett lite annat sätt för 50 år sedan, de är totalt annorlunda idag. Men då lever man hellre kvar i det gamla för att det känns... tryggt och säkert, och då känner man att man står på fast mark. Och så låter man som man alltid har gjort och säger som man alltid har gjort. Och ja, det är ju motsatsen till en materialistisk uppfattning. En materialistisk uppfattning, då är det verkligheten som styr. Och det är konkreta, reella motsättningar mellan klasser som man måste utgå från. Inte någon drömd situation. Liksom. Kan du ge något exempel på när detta har blivit tydligt för dig? Ja, men där den vänster som du tillhörde under hela ditt vuxna liv egentligen inte ville utgå från verkligheten och det du kallar för att göra en materiell analys, utan man, ja, som du säger då, man utgick från hur man tyckte att det borde vara. Alltså, var det något exempel som du tyckte att, ja men, det här stämmer ju verkligen inte med min analys. Ja, alltså om man tar vänstern i det stora hela. Alltså för egen del så blev 2015 blev ganska mycket en ögonöppnare. Och det som, eller 2015-2016 där liksom. Och tar man vänstern i stort så var det ju Brexit-omröstningen. Mm. Där, alltså aldrig förr har en så stor del av den brittiska arbetarklassen röstat för någonting som i den omröstningen. Aldrig i något val eller någon folkomröstning eller någonting. Det var inte rakt av, men det var ändå ett entydigt klassbesked. Man ville inte ha EU. Och i det läget så förmådde inte den internationella vänstern då liksom att se detta och se vad som verkligen ligger bakom. Utan istället så slöt man upp emot detta. Man ville i princip underkänna en folkomröstning där arbetarklassen har sagt sitt. Och man var ute på gatorna i England och annat och demonstrerade mot folkviljan och för ett EU-projekt. Alltså det blev ju för mig en... Ja, en riktig ögonöppnare. Att någonting är helt,
helt uppåt väggarna här. Liksom. Mm. Men sen är det väl inte minst frågan om migrationen som har blivit ett tydligt bevis på hur man inte lever i den här verkligheten, utan allmänna principer eller en vilja att vara god eller vara soldat, alltså en moralism, en moralistisk grund för sin politik. Mm. Trots att man kan se, alltså varenda människa, till och med Stevie Wonder kan se att vad som händer liksom, och se vad det får för konsekvenser. Mm. Hur det förslummar arbetsmarknaden, hur det undergräver all form av liksom det, ja, det skapar en svart marknad vad gäller bostäder, det leder till kriminalitet och splittring och allt det som en klassisk vänster, ett undergrävande av demokratin, ett undergrävande av hela medborgartanken, att det faktiskt är de vanliga människorna i ett land som ska bestämma i det landet. Alltså fundamentala delar av vad som har varit en vänsteruppfattning och har varit en självklarhet för arbetarrörelsen kastar man bara iväg för att, ja, för att man inte känner sig god, eller för att man åh nej, men så kan vi ju inte tycka, åh nej, men ja, det var också liksom en ögonöppnare på att man har totalt lämnat verkligheten för de vackra principerna och den moraliska. Man har blivit någon form av vår tids prästerskap. Och jag tror att det är ganska många som känner igen sig i det du beskriver. Folk inom vänstern liksom, som har tillhört något parti eller någon grupp, eller som, men som har tyckt att det här som med Sveriges, för Sveriges del, helt unika höga invandring under många, många år, vad det har inneburit för samhället så som du beskriver det. Och när man då har velat lyfta de problemen, velat prata om det, velat protestera kanske till och med, då har man blivit stämplad som rasist, eller man är sverigedemokrat, man är höger, man kan inte tas på allvar. Och ja, så som du beskrev inledningsvis också, att folk faktiskt då säger upp kontakten med den, eller inte vill överhuvudtaget inte vill lyssna på det örat. Och var kommer den intoleransen ifrån, att inte vilja diskutera de problemen, tror du? Ja, alltså det som jag ska säga att detta själv har varit en resa för mig. Det är inte så att jag i alla år har liksom tyckt detta eller insett detta, utan det har varit verkligen en resa de senaste 10 åren eller någonting liksom. Och definitivt de sista 5-6 åren. Så jag sitter inte alls på några efterklokhetens höga hästar eller någonting, men det jag ändå tycker är uppenbart som har hänt, det är ju att i varje fall under 2000-talet så har ju den här hegemonin, den här liberalismen, varit så jäkla stark, och trycket har varit så stort på all form av opposition, plus att du har haft en klassmässig förändring, alltså framväxten av det här transferiat och en utbildningsexplosion och annat som har gjort att vänstern har liksom bytt klassbas och annat. Men det som har hänt är att man har sugits upp utav mainstream. Man är en del utav etablissemanget och har blivit det. Och liksom väldigt uppenbart gått ifrån att runt millennieskiftet demonstrera mot globalisering, mot frihandelsavtal, mot utsugningen av fattiga världen
och annat till att helt plötsligt inte tycka det är något problem att fattiga länder dräneras på sin befolkning, utan det är tvärtom liksom något i grunden positivt. Mm. Tycka att globaliseringen ska försvaras och globalismen ska försvaras. Att frihandel är väl liksom ja, en mänsklig rättighet nästan. Mm. Och en del i detta tycker jag, och det är ju det både du och jag har mött, det här när man kallas för nazist och annat, det är ju att det effektivaste vapnet i det här, det är att alltid framställa som det enda alternativet till status quo är Adolf Hitler. Ja. Så det är liksom, det är de valen. Antingen accepterar man EU eller så är nazism. Antingen accepterar man Joe Biden eller så är nazism. Antingen accepterar man regeringen Löfven eller så är nazism. Och så kan man hela tiden motivera detta och ha fastnat i någon historisk loop där man tror att vi konstant lever i tidigt 30-tal eller någonting. Mm. Och då kan du motivera vad som helst. Alltså du kan anpassa det hur mycket som helst, därför det är klart att Auschwitz är ett värre alternativ. Det fattar vi vem som helst. Så för dig själv och som rörelse kan du motivera vilken utförsäljning som helst av dina principer och anpassning. Mm. Kanske blir flummigt, men jag tycker det är väldigt uppenbart om man kollar hur det ser ut för 20 år sedan och hur det ser ut nu. Ja. Och det du säger, jag har precis läst klart Åsa Linderborg, vad heter det, ja, vad ska vi kalla det för, memoarer eller dagboksliknande, året med 13 månader, som ju handlar om Me Too i Sverige då framförallt. Och ja, den handlar om mycket om den svenska kultureliten i stort och i ganska underhållande läsning på sina håll. Men någonting som jag fastnade för ändå hos Linderborg, det är att hon beskriver ju den här mediala eliten som hon tillhör som ett pågående nästan gerillakrig mellan tidningar och mellan journalister. Man vill vara först med klicken, man är rädd också lite grann om sitt jobb och om sin anställning, och att det är ett ständigt, vad heter det, sånt här kattränkande, eller vad är ordet? Kattrakande. Ja. Kattrakande, ja. Där så att säga stolarna runt bordet, det här fina välfyllda bordet med bakelser och mat, blir allt färre och folk slåss liksom om att få vara kvar vid, ja, den här elitens bord. Och hon beskriver ju också hur hon själv har blivit då anklagad av delar av vänstern för att inte ta MeToo på allvar, att hon sviker kvinnorna och så vidare. Så att även hon har ju råkat ut för den här inom vänstern som man kallar för cancel culture, att hon inte är välkommen på vissa håll längre och sådant. Mm. Och det du säger då om att det finns en, att vänstern har bytt klass på något sätt. Kan du utveckla det lite mer? För jag tror att man, ja, det har vissa kopplingar till det Linderborg beskriver, tror jag. Ja. Alltså bara till det, först det hon skriver. Jag tycker det är en bok man bör läsa. Den är väldigt, väldigt välskriven och intressant på många sätt. Men jag tror att, alltså du har ju haft sen ganska länge en ständig paranoia hos etablissemanget. Som jag tror också hänger ihop med det här jag pratade om innan. Alltså man har varit så van sen 80-talet i princip, eller i varje fall tidigt 90-tal, att allt få det dit man vill. Till och med när fransmännen röstar mot någon EU-konstitution så byter man bara namn och så klubbar man igenom det. Alltså man har kunnat driva igenom i princip allt, hela den här nyliberala agendan i både dess vänsterskepnad och högerskepnad. Det är ju egentligen bara en lite mjukare variant med HBTQ och woke och allt sånt där, och så lite hårdare variant.
Man har varit så van att kunna göra det. Men sen kom liksom Brexit och även valet av Donald Trump och hela flyktingkrisen och allting. Och så helt plötsligt kan de inte göra som de vill. Och då blir, och under denna tid har också hela det politiska etablissemanget, det har blivit ett affärsföretag. Det är jättelukrativa karriärsmöjligheter, det är höga löner, det är trygga pensioner, anställningar. Det är liksom en karriär. Och de riskerar, de har satsat allt på den här karriären. Politruker och även byråkrater och annat. Så där. Och så nu helt plötsligt så riskerar man att förlora detta. Klart som fan de blir desperata. Men det kan de inte erkänna att det beror på så simpla saker. Så då måste de klä in det i en massa vackra principer och annat. Och samma är det med journalistkåren som ju fortfarande inte anpassat sig till smartphonen. Alltså det är en total ekonomisk kris hos mediejättarna. Och den gamla trygga tillvaro man hade är borta liksom. Och då måste man dels kämpa om klicken och hela tiden och vad är bäst? Ja, sex säljer eller människors dödsinsikt säljer. Yeah. Om du har magen så kanske du har den här dödliga sjukdomen och så kommer folk att klicka och titta liksom, så här, shit, jag är döende liksom. Och så får du hela tiden en paranoia i media att vi hela tiden står inför hela jordens undergång, det är klimatfråga eller det är MeToo eller Black Lives Matter eller covid eller vad det nu är, hela tiden är en sån psykologi utav att allt håller på att gå åt helvete. Och det, jag tror det är en kombo utav liksom en politisk desperation hos tyckarklassen. De som faktiskt utgår från och tycker att de är så smarta så de ska tycka och tänka åt vanligt folk. Mm. De är politiskt desperata och de är ekonomiskt desperata. Mm. Och det är ju mycket de gängen som har i varje fall blivit tongivande som vänsterförespråkare. Det är ju därför väl, jag gissar att du tänker samma. Liksom att skulle man få frågan, så är du höger eller vänster? Ja, det är väl klart att jag är vänster i grunden. Jag står för samma rättvisetänk och liksom en klasspolitik och sådär. Men jag känner mig så jävla obekväm med de här andra som kallar sig vänster. Och det är ju typ från Sabuni och vänsterut eller någonting liksom, eller Joe Biden eller Hillary Clinton eller vad fan det är liksom. Så då är det bättre då att sluta kalla sig för det liksom. Ja, och du nämnde där Black Lives Matter också. Det finns ju en sån analys som du beskriver här även i USA av Black Lives Matter. Jag tänker på marxisten Angela Nagel. Jag tänker på också här i Sverige Malcolm Cuny och Allard, som länge har pratat om vänstern som inte i första hand ett ideologiskt politiskt projekt, utan som en politik för en klass snarare. En medelklass eller vad man nu vill kalla det. Och jag läste att för ett par år sedan så gjorde man undersökningar av första maj-tågen, där ju Vänsterpartiet är det största tåget i de flesta större städer, i alla fall i Malmö där jag bor är det Vänsterpartiet överlägset större än Socialdemokraterna på första maj. Och deras tåg består i första hand av universitets- och högskoleutbildade människor. Mm. Medan Socialdemokraterna fortfarande har mycket pensionärer och har mer än man säger en arbetarklassförankring i sitt tåg, så att säga. Åtminstone i jämförelse om man jämför de två med varandra. Och det är väl där någonstans som det också har skett en förändring. Att, jag menar, första maj var ju arbetarklassens dag i Sverige och över hela världen. Men det har också förändrats och då slagorden som man skriker har också förändrats. Jag menar,
Kan du känna igen det också? Att det är också en sån klass... du nämnde det själv så att säga, men klassmässigt, vilka som utgör vänstern har förändrats också. Nej, men man gjorde ju ett... Alltså det hänger ihop med globaliseringen eller globalismen. Så gjorde man ju något... Ett linjeval någon gång på 70-80-tal, fast framförallt på 90-talet. Alltså, Sverige var för litet för det tunga svenska näringslivet. Man skulle ut och det globala skulle vara arena. Så man accepterade en avindustrialisering utav Sverige. Åk iväg, bygg i Kina, bygg i Bangladesh, bygg vad fan som helst. Liksom. Sverige över som industrination. Men vad ska man göra istället? Ja, alltså som dels i någon grej att man ska klättra upp i värdeskapandets kedja. Men inte minst som en arbetsmarknadsåtgärd så skulle man göra om det till kunskapssamhället. Och en jäkla massa människor skulle in i det akademiska och allting ska akademiseras. Och alla ska flytta till de här stora städerna och man ska läsa på universitetet. Och dessa människor sen då ska ju på något sätt försöka bygga sina egna varumärken, slå sig fram och göra sina karriärer och hitta sin unika selling point för varför de är så jäkla viktiga till att jobba med just det här vad det nu är. Och vad gör man då? Ja, då måste du börja bygga ditt eget varumärke. Då vad har jag för grejer? Jag har invandrarbakgrund. Jag har vad det nu än är för olika kännetecken. Plus, så jag tror att mycket av det här i MeToo och Black Lives Matter och annat avspeglar en sån grej. Mm. Men också så ska ju folk då jobba om alla har gått och läst genuskunskap eller klimatologi eller vad det nu kan heta eller någonting, så måste de ju bygga upp sina företag, göra karriären på detta. Mm. Och de som framförallt där man har möjlighet att se till att skaffa sig pengar, det är ju på det offentligas bekostnad. Vilket ju är samma med det tunga näringslivet som investerar i skolkoncerner och vårdföretag och allting. Alltså, det skulle vara intressant att undersöka om någonsin en så stor andel av profiterna, och då menar allt ifrån liksom små jävla assistansbolag till några jävla certifieringsföretag till de stora vårdjättarna och annat. Alltså hur stor del av dessa profiter kommer från skattepengar? Mm. Och har det någonsin, varje fall sedan järnvägsbyggandet, varit en så stor andel av deras profiter? Med riktiga jävla gökungar. Liksom. Ja, det är en bra fråga. Mm. Och det är ju de till stor del som har kommit att bli vänsterns klassbas. Mm. Denna akademiskt utbildade storstadsmedelklass. Och det är de som går på första maj och allting. Och grejen är ju att de har klassmässigt helt motsatta klassintressen till den arbetarklass i väldigt bred mening som faktiskt är de som betalar in de här jävla skattepengarna som de tjänar på. Och där kommer man vara tvungen att välja sida. Och vänstern, där har du rätt, du har sagt innan, liksom att de har inte alls, vänstern har inte misslyckats. De har lyckats väldigt väl i sitt klassprojekt. Mm. Men det är ett annat klassprojekt än den klassiska vänstern eller arbetarrörelsen. Och där kommer man vara tvungen att välja sida. Och både du och jag har väl gjort vårt val. Och då får man säga hej. Ja, precis. Mm. Då får man säga hej då, va, till dem. Men ett konkret exempel kan jag ju tänka, alltså, som i Malmö då, som jag har upptäckt när jag har börjat intressera mig för lokalpolitik då, det är ju att man lägger väldigt mycket pengar på sådant som kommunikatörer, HBTQ-präster, integrationskonsulter,
olika tillfälliga projekt som ofta handlar om integration, om miljö, om de här typer av saker, va? Samtidigt som man skär ner på äldreomsorgen och de som har betalt skatt hela sitt liv. Till exempel nu så ska man stänga de varma köken åt pensionärer på vissa träffpunkter som en besparingsåtgärd, bara för att ta ett exempel. Och där ser man ju den här råa klasspolitiken från, jag menar det är den här, vi har en väldigt woke kommunalråd i Malmö då, Katrin Stjernfeldt Jammeh, som har, jag får väl säga, ganska nära band med den övriga vänstern så att säga, va? Och delar ut mycket pengar till dem och deras olika projekt, kan man säga. Och det är ju en ganska rå cynisk klasspolitik, att å ena sidan anser vi att vi har i princip obegränsat med skattepengar att lägga på i princip liksom ganska meningslösa projekt, men där folk inom universitetsutbildade, högskoleutbildade personer som tycker om miljö eller HBTQ eller vad det är, kan jobba och få en försörjning. Men vi skär ner på äldreomsorgen till exempel, va? Men jag tror det är svårt. Media brukar aldrig spegla den här motsättningen, till exempel på den kommunala nivån. Nej. Det är en reflektion som jag har gjort bara som jag inte har tänkt så mycket på tidigare. Men de här prioriteringarna på kommunal nivå. Ja, och jag tycker det är jättebra det ni håller på med och det som Allard och de håller på med också. Liksom, att verkligen lyfta upp och synliggöra hur jävla ruttet det här systemet är. Och hur det där gäller liksom generellt. Alltså jag tycker inte man ska inte göra någon skillnad egentligen på det här som du tar upp nu, eller det faktum att man satsar jättemycket pengar på polisen till exempel, men det sitter bara en massa jävla byråkrater. Och det sväller i toppen, och samma är det i sjukvården, och alltså överallt i samhället så sväller det där uppe och bantas ner där nere så pass långt att människors liksom, ja, rättsstaten är hotad på sina håll, och då håller liksom inte det här gamla som egentligen både höger och vänster hela tiden har sagt, mer resurser, fler poliser, mer skattepengar, satsa mer, därför att systemet i sig är ruttet, och det är det som man måste angripa. Det tycker jag ni gör jättebra, och det är, snacka om med klasspolitik, att du tycker att ditt lilla egna företag och din lilla karriär är viktigare än att en människa som har jobbat, slitit och byggt det här landet ska ha en värdig ålderdom. Kan du vara mer klassegoistisk? Nej, där är vi överens. Och jag skulle vilja fråga dig också. Det har ju ändå varit ett väldigt, väldigt speciellt år på många olika sätt. Nu är vi i december och vi har haft två, skulle jag vilja säga, ganska tunga förluster inom det som är den gamla vänstern, om man säger så. Alltså, Jan Myrdal och Sven Wollter. Jag kanske har missat någon nu, någon annan som också har dött. Men det är de två som jag har mest reagerat på. Och i viss mån sörjt också. Jag vet att du och Sven Wollter var ju ändå relativt nära varandra. Ni har varit ute på musikturné tillsammans. Vad betydde han för dig, och hur har du handskats med att Sven Wollter, som var en folkkär artist, skådespelare, men också en människa som stod upp för ett solidariskt, rättvist Sverige? Vi blev faktiskt ganska nära vänner på de sista åren när vi var ute på turnéer på arbetsplatser och träffade folk och var runt mycket i landet. Så jag var väldigt, väldigt ledsamt att höra att han hade dött. Men det är ju trots allt, det säger väl också
någonting. Jag kommer ihåg en gång där vi satt och pratade på något möte och jag sa så här att det här med vänsterns alltså att man måste göra något annat, man måste självkritiskt granska vad är det vi håller på med. Det är på vissa delar inte ens en politisk fråga, det är en biologisk fråga. Alltså, medelåldern är så hög, människor kommer att dö. Alltså det är ett biologiskt faktum. Men inte ens det, jag vet inte om du minns det mötet, men inte ens det gick in. Liksom, så man tror nästan att man står över det. Liksom. Men här fick vi två bevis på människor som då ändå har levt väldigt, väldigt ja, länge. Framförallt Myrdal blev ju gammal. Liksom. Att, ja, att det livet går vidare. Det gamla dör. Inklusive människor. Och det enda vi kan göra är att väl, utifrån dem, eller jag tycker det bästa sättet att hedra både Jan och Sven, det är ju ändå att de grundtankar som fanns, det är egentligen mening solidaritet, alltså inte välgörenhet, inte omhändertagande industri eller tycka synd om mentalitet, utan i verklig mening solidaritet och rättvisa. Att kämpa vidare för det. Men våga se verkligheten så som den är. Och våga kastas ut i den verkligheten. Och inte vara rädd för att smutsa ner sig. Och det gjorde väl båda dem. Alltså, de var inte rädda för att stå upp för vad de tyckte. Även när det blåste ut av helvete. Ja, det kan man ju lugnt säga om båda de två. Och jag gillar också att du gjorde distinktionen mellan solidaritet och välgörenhet. För det tillhör inte vanligheterna nu för tiden att folk förstår eller att folk uttrycker den skillnaden, men den är ju avgrundsdjup. Ja. Mellan det är motsatser, är det? Det är motsatser, precis. Mm. Och avslutningsvis det här blir en lite flummig fråga, men vilka. Du har gjort dig fri från vänstern, eller vi kallar det i alla fall inte vänster längre. Vilka allierade har vi i dagsläget för att föra den politik som vi vill? Var finns våra stöttepelare? Vilka är våra supporters idag? Och jag förstår, var ska vi vända oss? Ja, jag tror att vad gäller de gamla partier, gamla organisationer och annat, så det är döende. De kommer bli allt mer desperata och skydda sina positioner och därmed bli allt mer irrelevanta och hamna på fel sida. Men det händer ju grejer i samhället. Alltså människors lojaliteter med gamla partier och organisationer byts. Och människor börjar tappa tilltron till att de där uppe faktiskt vet vad de sysslar med. Och det tror jag är liksom enda vägen fram. Det är att människor går från att tappa tilltron till de där uppe till att börja få tilltro till sig själva och sin förmåga att faktiskt veta vilket sorts land man vill ha och aktivera sig för en sådan utveckling. Och det sitter ju långt inne, det är ju långt borta. Tyvärr är vi svenskar ganska, det tar tid för oss innan stubintråden har brunnit hela vägen. Liksom. Och därför, jag tror ju att i formerandet av något sånt här så kommer det skära helt över vad vi uppfattar som traditionella gränser. Vad är vänster, vad är höger, vad är liberal, vad är konservativ, vad är socialist, vad är, alltså, för det där är begrepp jävligt fastlåsta i en gammal tid. Och människor kan närma sig de här reella problemen som vi står inför utifrån en mängd olika utgångspunkter. De kan också dra en mängd olika slutsatser utav det. Men
när vi väl börjar prata, och det tycker jag att jag märker, jag hamnar ju i de mest udda sällskapen nu för tiden, får jag säga, så inser man hur ofta man faktiskt tycker och tänker ganska lika kring det. Och ur den smältdegen så är jag övertygad om att något nytt kommer att på sikt att växa fram. Men det får vara brokigt och spretigt och annat. Och så som ni gör. Enkelt, rakt, konkreta frågor, inbjudande. Inget krusidull, inget gammalt bråte. Det tror jag ändå är vägen fram. Robert Mattiasson, tack så jättemycket för att du kom till Hur mår Sverige? Tack för att jag fick komma. Och på återseende.